I skapande så leker vi och testar massa olika material och släpper loss all vår kreativitet. Och vi brukar ha väldigt roliga lektioner. Det händer ju grejer nu när du har både gul färg och blå färg. Titta här, här blir det grönt. I film så får de prova på att vara skådisar och hitta på egna små berättelser. Det underlättar väldigt mycket att använda green screen, för då har vi inga begränsningar vad vi kan ta vägen någonstans. I musiken så spelar vi på många olika instrument. Vi brukar också sjunga tillsammans. Vi uppträder ibland för varandra på vår scen och vi tycker mycket om att lära oss om olika artister. Nu så har vi friskvård här på Växa och då tränar vi tillsammans i grupp. Vi kör olika gruppträningspass, vi kör lite cirkelträning och som idag då är vi i skolans gym. Och ibland så är vi här i idrottshallen och tränar och har lite olika aktiviteter.